Jag måste gå och varna dem. Nina skriver att hon är en utvalde. Du är en utvalde. Va? Jag? Nej! Fabian. Amber. Abbe. Nina blev kidnappad. Nina. Vad ska jag göra? Nina. Nina och Fabian. Kom då. Nina! Nina. Håll upp graven. Håll upp den. Nej. Du, mannen, öppna! Nina! Det är dags! Ninas hårsnod. Jag kommer. Varför händer inget? Victor! Hämta vattnet. Nu! Här. Nina! Vad gör vi nu? Tack, Victor. Nu är det dags för henne. Vad är det där för något? Så får hon att glömma. Drick! Drick! Nina! Nina! Det går inte att öppna dem! Släpp henne! Abbe, vad gör vi nu? Öppna! Jag sa öppna! Victor, kom. Nu! Ja.
Sandberg. Nu!